You like to have fun in the sun. You and LPS, you're just like one. You wanna dress up or go out. For that, there's a pet, there's no doubt. Get your pink shades and move on. Get the pets you love and you're gone. Who are you? What you wanna do? There's a little bit pet shop perfect for you. Who are you? What you wanna do? There's a little bit pet shop perfect for you. Feel like staying in and relaxing, relaxing. With all your favorite pets. Då ska jag handla, kanske lite frukt. Jag tar nog ett äpple. Och ett till äpple, det blir jättebra. Och så tar jag två bananer. Nu har vi fyra saker, de kanske kan dela lite på saker. Ja men det blir jättebra. Det här tar jag nog och köper. Vi kan hjälpa dig packa upp. Jag vill packa upp mina saker. Fast vi behöver inte packa upp så noga och lägga dem. För då kanske vi glömmer de här. Ja, hon har rätt. Jag och Kattis har rätt. Ja. Det är så roligt. Ja, det är jättekul. Nej, jag måste vila lite. Men Brum, vill du inte vara med och leka? Jag vill vila. Om jag har sagt att jag vill vila så vill jag det. Men vi behöver kanske lite läskigt. Det kanske vi skulle behöva. Ska vi packa upp våra kläder då? Ifall vi behöver lite kläder. Tuva. Men Tuva är inte här och gick och handlade äpplen och frukt. Ja, gjorde du det. Åh, ska jag jämföra så lång kör i den här affären. Och äntligen, hej! Jag skulle vilja handla lite äpplen och bananer. Hej, vad gör man jag ska. En påse, tack. Okej. Ja, jag vill gärna en påse. Jag vill gärna ha. Så, då packar vi ner. Hej då! Vendela! Jag borde handla lite frukt till oss. Bra va? Här. Det tog tyvärr lite lång tid. Ja, det förstår jag. Då kan vi ta lite mer och sen är det lite luktat till oss. Sen ska vi göra en så vi packar upp det här. Hoppas ni blir mätta. Bye.
nog bäst att vi går och lägger oss, eller hur? Någon ska göra kul. Just det, vi måste stänga tältet. Vet ni vad vi ska göra, en rolig sak idag? Vet ni vad vi ska göra? Nej, rolig kanske, jag vet inte. Vi ska gå på Tivoli! Ja! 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 Wait, I'm back!
You like to have fun in the sun, you and